Bara ha ordnat att det var en bra avstånd. Men kan vi inte få det? Vad kommer att ta på? Vad ska jag göra? Nej, jag ska inte ta skärmen. Jag ska inte ta skärmen. Açın ya bunları, açın ya. Thank you.
Şimdi Я хочу купить курочку. Я хочу купить курочку.